köttdjur, gårdsbutik, skolbespisning och så förstås naturvård. Här hos familjen Bengtsson i Brunnby på Kullahalvön är det verkligen full rulle. Inte minst beroende på massor av kor och många glada grisar. Vi har förflyttat oss till Björkröd en bit ifrån gården i Brunnby. Sorten som betar här är en blandning mellan mjölkkor, charolais och limousin. Vintertid går de flesta av djuren i lösdrift inomhus. Men grisarna är ute och bökar året runt som levande reklampelare. Tidigare levererade Ingmar Bengtsson sina djur till det vanliga stora slakteriet. Men Ingmar gillade inte industrins sätt att se på råvaran och tröttnade. Familjen Bengtsson stod inför ett val. Ta över hela kedjan själv eller lägga ner. Idag har man många strängar på sin lyra. Nu har vi tittat till grisarna här och det är inte bara vi som gör det, utan det stannar rätt så mycket besökare här och tittar både på de långhåriga korna och på grisarna. Berätta, ni är fler på gården här. Det är inte bara du som är i farten. Nej, det är väl jag som står för utfodring och den biten. Och sen så har vi frun som jobbar och tittar till djuren ute på bete och hjälper till i gårdsbutiken. Och så är det då Emma som har ansvaret där inne med catering och skolmat och ja, köttförsäljning. Och nu ska vi gå bort till Emma och få smaka på lite goda saker. Nu har vi kommit in i gårdsbutiken här. Det är fullt med färskt kött i diskarna av både gris och nöt. Och för mig så tycker jag att det påminner om en gammeldags slakteributik. Mm. Och jag vet ju att köttkvalitet är ju A och O här. Ja. Vad skulle du säga att det är för er? Dels hängmarningen gör ju mycket. Slakteriet hänger kropparna i 17 dagar. Och sen när vi, får vi det hem det styckat i vakuumförpackning. Och beroende på hur åldern blir, så ibland om de är lite äldre, så fortsätter vi möra det i vakuumförpackning för att det ska hålla en viss mörhet. Och sen teststeker vi alltid alla de delar som vi rekommenderar till, alltså steka i en biff, teststeker vi. Så man kan, vet, ja. För att djuren är, det är individer. Allting blir inte likadant även om man hängmörar eller så, att därför måste man testa. Och så vet man liksom vad man säljer helt enkelt. Så man kan verkligen fråga Emma om biffen är en mör och få ett alldeles riktigt svar. Ja. Nu ska vi backa bort här till disken och för att Emma har förberett så att vi faktiskt ska få hugga in på några goda köttbitar. Mm. Här har du fixat i ordning ett fantastiskt fint fat. Vad är det för någonting? Ja, detta är rödvinskokt högrev som jag har kokat i 2 timmar. Det blir väldigt mört och väldigt smakrikt. Det smakrikaste köttet har du på framdelen. Och sen är det dansk fläskestek. Benfri kotlettrad med svålen på. Nu ska vi se här. Då är detta vin. Var det kokt i vin? Ja, rödvinskokt högre. Salt och peppar. Salt och peppar och sen har jag lite lagerblad och kryddpeppar i. Härligt. Mm. Det här var gott. Vi slår igenom lite lagerblad, känner jag. Ett kött som passar och kanske koka just med kryddor. Ja, precis. Till grytor och kalops och så här, perfekt. Och man kan även, om man förkokar, så kan du även lägga på grillen. Mm. För jag måste säga att jag skulle ju aldrig komma på att lägga högreven på ett buffébord. Men jag lovar dig, jag ska göra det. Mm. Det är lite annorlunda. Något annat. Den här smaken känner man igen. Mm. Det vill man ha. Där har också fettet betydelse. Ja, det ska man ju absolut hålla på, behålla på under tillagning. För det gör jättemycket för smaken. Och man behöver inte äta det sen, utan det är bara skära bort.
Vad säger kunderna när de kommer in då? De allra flesta vill ju ha det med mycket fett. Och jag menar, kotletterna har ju också den här fettranden. Mm. Just det. Det smakar mycket. Det är också någonting där, att man vill ha en kotlett. Inte för att det var bättre förr, men kotletterna, ni vet, med den här fettranden och benet att hålla i. Mm. Och så däremellan ett kött från en lycklig gris. Vem vill inte ha det? Nu sitter vi här med lite charkuterier från gården. Emma, ska du berätta lite vad det är vi har framför oss här? Här längst fram har vi ett kallrökt ox. Det är på ytterlår som är egentligen från början en hårdare del. Utmärkt att göra ett pålägg på. Ja, och det blir väldigt mörkt när det är rökt. Och här har vi kallrökt skinka och en oxsalami. Mycket kött, alltså hög kötthalt, 95% kött. Mycket smakrik. Mm, det ska bli. Och allt det här röks då av ett rökeri i närheten. Ja. Förutom köttet kommer också grönsaker och potatis från gården. Till och med brödet i butiken bakas av Emma. Dessutom bedriver man catering och serverar 160 skolbarn här i Brunnby mat varje dag. I nästa program besöker vi familjen Laurén Olsson som satsat på Nordens egen passionsfrukt, havtorn.